I morgon i Godmorgon Sverige möter ni finansmannen Hans Thulin som bryter tystnaden för första gången från sitt gömställe i London. Hur mycket pengar har du kvar idag? Är du utfattig? Jag har inte en krona. Ni möter även en annan person ifrån London, nämligen Lady Graham Moon. En mycket engelsk lady som har vänt upp och ner på den stora otrohetsdebatten i England genom att straffa sin otrogne make på ett mycket speciellt och mycket offentligt sätt. Var med oss imorgon bitti så får ni möta henne. God kväll och mycket välkomna ombord. Vi har fler passagerare än alla andra bolag och vi är snabbare än alla andra. Och vi är dessutom ensamma om att alltid komma i tid och avgå i tid. Fredagar 20.00. Ingvar Oldsberg är alltså tillbaka igen. 7 nya program med mycket lek och lite allvar och så en massa resande runt om i Norden. Klockan 20 ikväll går tåget. Strax ska det också bli regionala nyheter och rapport här i TV2, men först lite muntra vitsar från Sundsvall. Har du hört den förut?